Veniti and flood. Give it some. Där då. Nu kör vi. Där. Fan, det blir snyggt ju. Nu byter han håll. Det kommer jag nu göra flera gånger. Nu är jag. Jag tror det blir för coolt, ja. Ja. Får mig avgöra du när jag ska brisas. Det är både åt det och något. Det börjar sina lite, va? Ja. Nå droppar det bara. Ska du ta den med? Ta den med. Nice. Ska jag hålla? Kan du få hålla? Ska jag stoppa? Ska jag stoppa?